Tack så hemskt mycket. Ja, nu har vi börjat. Jag sänder direkt på min Facebook-sida. Yeah, right! För det är naturligtvis att jag måste göra det efter sig. Måste. Vill ni titta på publiken? Vad tyckte ni? Därför jag ska naturligtvis dela ut ett pris till årets Facebook. Själv så debuterade jag på Facebook för ungefär ett år sedan. Och jag är oerhört glad att jag har fått vara med. Jag har ju levt igenom hela den här åldern med radio och tv, tidningar, de gamla medierna, och också fått en smak av det här med Facebook. Och det är väldigt, väldigt roligt. Den yngre generationen som ni tillhör, kanske vet om mig, det är att jag gjorde ett inlägg om Sara Larsson som blev väldigt, väldigt omdebatterat. Tack så mycket. Jag fick då naturligtvis i kommentatorsfälten veta vad jag borde göra med mitt liv. Och det som jag egentligen ska säga på allvar, det är det att det jag utsattes för är naturligtvis inte på något vis mätbart, ingenting mot det som unga kvinnor varje dag utsätts för. Och det jag bara vill säga till er, det är det att skit i det, för det är ni som är framtiden. Och de nominerade är Lukas Simonsson, Språk för alla, Carl Deman, Tom och Petter, Jack Thomas Oscar, och de som fått flest röster är Språk för alla, Lukas Simonsson, och vinnaren är Lukas Simonsson. Alltså, jag är så jävla glad att jag har fått gå upp här två gånger idag. Och två stycken jag vill tacka lite extra speciellt är Jonas och Carl, för att jag träffade er. Och det, ni har ändå fått mig att ha glöden till att göra detta, och tack för det. Sen, det bästa som finns med att göra det vi gör, det är att få folk att skratta. Och det har hört av sig så många till oss som säger att de har haft en dålig dag, att de har haft det svårt, att de kanske har varit mobbade, och att man kan få lyfta upp de människorna. Och det är det bästa som finns med att göra det vi gör. Och sen vill jag tacka alla fans som har röstat, och ni är bäst. Tack!